2020-talet har satt skräck i världen med osynliga fiender genom pandemier, ekonomisk kräftgång, krig och konflikt. Och frågetecknen är många. Visst kan vi försöka ta hjälp av Excel-arken och matematiska modeller. Men till sist är vi bara människor som tar tusentals små eller stora beslut dagligen. Alla vilka sker på något sätt via vår hjärna. I ett försök att gräva djupt ska vi förkovra oss just i hur vår mänskliga hårdvara fungerar och vad det gör med oss som investerare. För att göra det har vi bjudit in Mona Esmelzade, hjärnforskare, men som för vår del har den perfekta bakgrunden också som affärskvinna, idag arbetande styrelseordförande i Esmelzade Holding Ehab, ett investmentbolag som du driver tillsammans med din bror Said Esmelzade. Välkommen hit. Tackar. Är det inte rimligt att vi med de här tre åren bakom oss med läskiga händelser är just rädda? Ja, alltså man ska ju vara väldigt orolig och vaksam framförallt i tider av kris. Men det som är problemet och det som ofta händer är att den här rädslan går till överdrift. Så att det är ungefär som att om du är på en liksom isbana och ska köra bil. Istället för att bara vrida lite på ratten och justera så blir det ganska stora klumpiga rörelser. Och de här ofina klumpiga rörelserna leder istället till att du liksom, ja, kör av vägen och voltar och kraschar. Sen finns det ju också olika sorters risk, nämligen reell risk och upplevd risk. Och det är två väldigt olika saker. Väldigt ofta är det som vi upplever som risk egentligen bara en upplevd risk. Så att det som ser ut som en klippkant kan väldigt ofta vara ett litet väggupp. Om jag får leka lite avokat och rädslans vägnar bara. 2020, osynlig fiende som spreds över gränser. Folk tvingades till isolering, social ensamhet, ekonomisk oro, hälsooro. 2021 levde vi mycket kvar med det. Det var mycket problem för näringslivet med komponentbrister och med leveransproblem och personalförsörjningen. Kina hade fortfarande inte öppnat upp. Och så fullskaligt krig i vårt närområde åtminstone 2022. Hur tar man beslut i en sån miljö? Det som avgör egentligen vad du tar för slags beslut, det är tre olika strukturer eller delar av hjärnan kan man säga som står och konstant är i kamp och slåss i en boxningsring. Liksom. Så att du har dels striatum och belöningscentrat som är det som ger dig driv framåt och belöning, liksom korta belöningar som du känner. Och så har du skräckcentralen i hjärnan, en struktur som heter amygdala som liksom går på högvarv så fort du blir rädd eller känner av risk. Och sen har vi här då som man ser frontalloben som står för det mer liksom planerande, långsiktiga. Ofta så har de här två första delarna som jag nämnde, alltså striatum och amygdala, de har övergrepp liksom. För att när vi levde på savannen så var det viktigt att liksom kunna snabbt springa ifrån ett lejon och bli jätterädd reflexmässigt istället för att sitta och filosofera över livet generellt eller ha liksom långsiktiga strategier. Jag brukar säga att börsen är den mest neurotiska platsen man kan uppleva. Det mer allmänna uttrycket kanske är att marknaden hatar osäkerhet. Mm. Vilket väl måste betyda att människor hatar osäkerhet. Varför Absolut. Gör vi det? Vi har en hjärna som egentligen inte är särskilt modernt anpassad. Den är ju, jag menar, vi kanske ser sofistikerade ut. Vi sitter liksom med, du vet, kostymer och vi duschar och luktar gott och sådär. Men det är ju ingen större skillnad på oss och grottmänniskan för att hjärnan har inte utvecklats de senaste 40 000 åren. Dens uppgift är egentligen att hela tiden skanna av och se, finns det någonting som jag ska vara rädd för att den behöver ju se till att överleva. Och osäkerhet tolkas då som fara. Så när det blir de här enormt kraftiga rörelserna, man brukar säga eufori eller frossa, många gånger kan ni, åtminstone jag tycker att ganska självklara händelser eller välkommunicerade eller inte så oväntade leda till enorma rörelser på index och aktienivå. Inte minst när det blir så frossa, då brukar man säga att börsen tar trappan upp och hissen ner, alltså det går långsamt uppåt och sen fort neråt. Varför gör det? Ja, det har att göra med ett av våra mest grundläggande egenskaper som människa. Det vill säga att vi är flockdjur och drivs fullständigt av flockmentalitet. Och det här är så djupt rotat i oss. Det är så starkt det här behovet av att tillhöra gruppen och göra som alla andra gör. Och att liksom inte bli ensam och utstött eller liksom annorlunda. För att återigen, att bli ensam på savannen var lika med döden. Så att vi gör allt för att få tillhöra den här gruppen. Och det här går så långt så att vi gör hellre uppenbart fel
en rätt men ensam. Det här visade då forskaren Solomon Ash. Man kunde titta då på tre linjer, försökspersonerna fick titta på de här. Sen så fick man då säga vilken av de här linjerna, A, B eller C, är lika liksom stor som den här vi ser på vänster sida. Om man inte har ett uppenbart synfel här så ser man ju vilken det är som är rätt. Man kunde också se att när gruppen valde fel, till exempel B här, då bytte man till B, trots att det är ju helt uppenbart att det är fel svar. Och det här ser vi ju också på börsen såklart. Som gör väldigt flockdriven, man ser ju vad alla andra gör hela tiden. Exakt, det känns nästan som att det är okej om alla gör fel och jag också gör fel, än att man ska stå där liksom som ensam, det är ganska läskigt. Och vad är det då rent kemiskt som händer i hjärnan? Jo, men det som händer när vi får tillhöra en grupp, det är att det utsöndras en massa må-bra-hormoner som typ serotonin eller oxytocin, som är det här myspishormonet som vi liksom utsöndrar när vi till exempel ammar barn eller får orgasm och så vidare. Så det här är, så här vill man ha det. Så här vill man må. Men det som händer istället när du drar dig ur gruppen, går emot strömmen, det är att det lyser upp i det området som associeras med fysisk smärta. Det vill säga, det gör nästan fysiskt ont att gå emot en grupp, en flock, och gå sin egen väg. Så att det krävs ju liksom extremt mycket mod och lite galenskap nästan för att man liksom ska göra det. För annars drivs ju vi människor av liksom piska och belöning. Om vi tar några exempel i närtid just på kraftiga rörelser. Mm. Först och främst har ju hela kulturen svängt rekordfort. Från belåna er, väx, konsumera till nej, fy för belåning, spara och amortera snarare. Just. Och sen på sektorsnivå så kan vi ta den hårt bestraffade fastighetssektorn som ju är ganska olika egentligen, men som liksom över hela linjen blev kursslaktade under förra året, bara just för att man var rädd för högre räntor och vad det skulle göra på sektorn. Så det här måste ju gå att hitta både på mikro- och makronivå. Ja, absolut. Alltså det finns ju på alla nivåer. Och det kan man ju se till exempel om ett bolag ska ta in kapital, då är liksom de första investerarna, det är mycket osäkerhet och man är jätterädd och det går långsamt. Liksom. Sen när några hoppar på tåget, då helt plötsligt blir det mycket lättare. Vi bedömer en eventuell förlust, den är liksom oproportionerligt stor jämfört med en eventuell potentiell vinst. Och därför är vi också till exempel jätterädda för det här med volatilitet. Fastän det ju egentligen inte säger någonting om, alltså det viktiga är ju vad är det för liksom i det här bolaget, men vad bygger man för värde? Tittar man till exempel på en aktör som många ser som väldigt stabil, till exempel Ericssons aktiekurs de senaste 20 åren. Egentligen skulle du liksom haft en apa som bara helt slumpmässigt skulle tryckt på en knapp, så hade du avkastat bättre än man har gjort. Men just för att det liksom är små rörelser så tänker man att det här är stabilt, det är nog bra. Kan man hacka sig själv då? Stå emot det här, försöka behålla rationaliteten? Jo, men det handlar om är ju att liksom försöka ta ett steg tillbaka och verkligen se liksom, vad är det? Varför gör jag det här? Ställa några kritiska frågor till sig själv och inte bara köra på reflex, utan hela tiden tänka väldigt kritiskt. För att det som också händer med oss när vi är i en grupp, det är att exempelvis områden som har med skuld och skam och empati och allt sånt att göra, det släcks ner när vi är i en grupp. Till skillnad från när vi behöver stå som individer och ta ansvar för det vi gör. Människan är allt annat än rationell, utan vi drivs av känslor och kortsiktigt tänk och helt enkelt väldigt snedvridna beslutsförfaranden. Man gör helt enkelt dåliga affärer och dåliga investeringar och så vidare på grund av att det är så snedvridet. Använder du dig av din biologiska, akademiska kunskap i Ehabs dagliga verksamhet?
Hela tiden, konstant. Dels så försöker vi till exempel inte att springa bara för att alla andra gör det, utan ser du en flock människor springa, du vet, då är det intressant att stanna upp och tänka, okej, springer de ifrån något? Springer de till något? Är det ett lejon som jagar dem? Är det så att någon bara blev rädd och sprang och sen springer alla andra efter? Det finns liksom, och det kanske är rätt att springa för dem men inte för mig. Det finns jättemånga kritiska frågor man bör ställa sig och det gör att man går från reptilhjärnan, skräckcentralen och allt det här in i frontalloben. Mark Twain har ju sagt liksom att whenever you find yourself on the side of majority, it's time to pause and reflect. Och på samma sätt till exempel så ser vi till att hålla oss ifrån verksamheter som är konjunkturkänsliga och så vidare. Och det här liksom kunde vi ju se både under pandemi och krig och andra kriser att vi faktiskt har klarat oss ganska bra igenom. Och det här är någonting som vi då har sett funkar liksom. Vi har haft en evidensbaserad formel som vi har testat smått och sen gasat på sig, men det här fungerar och nu expanderat i Europa där vi ser att det går ännu bättre för konkurrensen är ju ännu mindre där. Och det tycker jag är intressant för med tanke, oavsett hur smarta ni är på e-hub, kanske framförallt du och din bror som är liksom doktorsutbildade. Ni är ju bara vanliga dödliga som vi. Ni har ju samma kodning som 100%. Ni måste ju också känna att liksom, de har förstått något som inte vi förstår. Eller? Alltså, så känner man ju både i affärer och privat. Liksom. Man hamnar ju där hela tiden. Där man, om man inte tänker efter så gör man det av ren reflex. Och därför är det så att man liksom behöver få in, man behöver träna in en systematisk kritisk tänkande förmåga. Och det är den som hjälper en att liksom inte falla i där. Och en del av den här systematiken börjar redan när ni anställer folk? Ja, faktiskt. För att din hjärna bestämmer sig inom en sekund om du gillar mig eller inte. Och det är ju inte helt liksom rationellt om du ska anställa människor, för du har ingen aning om under den sekunden. Du kan inte bedöma deras kompetens och så vidare. Och därför gör ju vi till exempel tester som potentiella anställare ska genomgå innan vi ens träffar dem för en intervju. Där vi tittar på allt från kognitiv förmåga till samvetsgrannhet och så vidare. Andra faktorer som forskning har visat är starkt korrelerade med framgång. Går ni lite långsammare fram än gemene företag eller politisk ledning eller privatperson? Tålamod är en bristvara på börsen, kan man säga. Nej, men snarare tvärtom egentligen. För att vi gör ju saker väldigt systematiskt och det sparar oss ganska mycket tid faktiskt. Det blir mycket mer effektivt. Sen finns det ju processer som behöver ta lite längre tid och så vidare. Men i det stora hela skulle jag säga att det handlar inte om att det ska liksom ta längre tid. Utan det handlar bara om att stoppa in liksom kryddare med lite eftertanke. Tycker ni att ni mera sett då den här systematiken lyckats bättre än om ni inte hade haft dem för att komma runt de här järnbuggarna? 100%. De senaste 20 åren så har vi egentligen år efter år efter år ökat vår avkastning med 100%. Och hade vi bara gjort som alla andra så hade vi ju inte gjort bättre ifrån oss än genomsnittet. Alltså både jag och Said har ju liksom en akademikerbakgrund och är lite akademikernördar. Och det här tror jag faktiskt gör att vi är mycket mer systematiska i vår approach. Och man är väldigt open-minded liksom. Att vad som helst, du vet, du kan komma med de knasigaste idéerna. Men då är det liksom, vi tittar på det med kritiska ögon. Så att om du både har med dig att det får vara väldigt högt i tak och open-minded och samtidigt väldigt kritiskt granskande innan du liksom gasar och kör, så kommer man ganska långt på det. Vad ser du det vanligaste misstaget, kanske just för att man låter sin savann hjärna styra, när det kommer till affärsbeslut eller ekonomiska beslut? Framförallt att många liksom gör felet att göra sig för oflexibla. Att man liksom, du vet, går in och säger att man definierar sig för rigid. Liksom, säger att men vi är ett skrivmaskinbolag liksom. Och så kommer ordbehandlare och så är man borta.
Och inte bara att vi har gjort så här, därför kommer vi alltid göra det, utan hur ser morgondagen ut? Liksom? Vad är det vi har för kompetens? Vad behöver vi göra för att överleva och skapa bästa värdet? Det leder mig in på vad ditt bästa tips är, givet din kunskap just om hjärnan och det vi har gått igenom, till företagare och privatpersoner för att ta bättre affärsmässiga eller ekonomiska beslut. Ja, men dels är det ju det här med att stoppa upp och tänka, gör jag som alla andra nu, så kanske vara lite kritisk liksom, för, med tanke på det här med flockmentaliteten, och hela tiden veta att smärtan för förlust är liksom dubbelt så stor som glädjen för vinst. Men sen tycker jag egentligen att det är två principer som vi verkligen går efter, och det är det här med att vara väldigt open-minded liksom. Vilken idé som helst, vad som helst. Men sen har man den här väldigt kritiskt granskandet också. Så egentligen är det mycket som ett forskningsförfarande. Men när blir du kidnappad av din hjärna då? Och kommer du på dig själv då? Jo, absolut. Jag blir också kidnappad. Men jag tror att det här mer systematiska tänket och medvetenheten om hur hjärnan fungerar och vad det finns för knep man kan ta till för att liksom inte falla dit, det skyddar lite i alla fall.